Här har du thumbnailen. Ja, verkligen. Kolla den. Trevliga pojkar i bild. Toppen! Ja. Hallå gänget! Jag heter Daniel. Jag heter Emil. Och nu ska vi reagera på Melodifestivalen. Och inte bara på Melodifestivalen i stort, utan just på mellanakter. Vad vet du om mellanakter? De hamnar någonstans mitt emellan starten och slutet av programmet. Vi gjorde en mellanakt nu. Det stämmer. Kan du sjunga en sång därifrån? Älskar löja kär på sik för ringen nederland. Ingen som kommer ihåg den. Nu ska vi titta på mellanakter. Vi är två bröder, vi gör humor själva. Vi parodierar Melodifestivalen när vi får tid. Wow! Det här är, jag vet vilka det är. Den här är ju en favorit faktiskt. Grotesco-gänget. Just det. Balalaikor. Dragspel och snygga frisyrer. Det här är ju någon slags kondensat av kanske Eurovision egentligen. Du kan inte säga svåra ord som kondensat. Det hör inte hemma i en mellanakt. Nej, dubba på nu med ett enklare ord. Det här är ju någon slags partyätter. Där ja. Kolla vilka otroliga hörlurar. Ja. Nu blir de sura i kontrollen för visst pausar för mycket. Men det får vi göra. Kolla här, babushka i det här. Det här låten är bra. Alltså jag älskar sådana musik. Men jag, grejen är, vad handlar den här om? För den här har blivit superhyllad. Men jag har aldrig fattat vad det tingeli. Nej. Tingeltangel vet jag. Grotesco är ju det här. Ja. Och de tingeltangel. Men det här är väl en... Det här är väl egentligen... Pausa inte! Det här är väl en parodi om någonting. En parodi på Eurovision. Ja, men... Och att det är knäppa bidrag främst från öststaterna, säger många ju. Okej, okay. om du ska göra en parodi på Ryssland, ja. Vad säger du då? Då säger jag Tingeling Dancing Bear. Och så kommer en Dancing Bear. Jo, men du säger inte Tingeling menar jag. Nej, då säger man kanske... Kritik till grotesk. Ja. Kolla här. Det är perfekt. Doktor Internet heter han, va? Nej, det är DJ Twix. Det är ju sämst på detta. Ja, vi är jättenöjda med den här mellanakten. Det händer mycket i bild. Det händer väl mycket även i internationella relationer, om jag inte minns fel. Jag tror att ryssarna blev förbannade över det här bidraget. Jaha. Det här ligger på ett bokbål någonstans i Vladivostok. Var det den här lilla USB-minnet? Exakt. Det känns som att det här skulle kunna vara 2016, men jag kan tänka mig att det är 2004. Nej! Jo, nej, typ. Nej. Detta är... Nej, men 2000. Nej, Emil. Okay. Det här är 2015. Nu får vi svaret. 2009. Nej! Va? Va? Jag vill ge ett högt betyg men också spara lite luft. 8. Bra. Det är nummer 1. Va? Va? Det här är perfekt. Vet du vad det här är? Det är jag. Ja, det stämmer. Jag står ju inte ens i centrum av bilden, ser jag nu. Är varm och god och fin. Är varm och det här är bra. Riktigt bra med. Ja. Vet du vad? Vet han? Felix Herngren, han tweetade och sa att det här var skoj. Mm. Då är det ju en bra mellanakt, alltså objektivt sett. Exakt. Han som kan så mycket om humor. Mm. Nej, men det här är ju då, jag vet inte vilket år detta är, det är 2017. Det var innan vi blev så här gamla och trötta och ordfattiga. Jag minns att det var väldigt svårt för vi skulle skriva då, eftersom att det var klart att vi ska göra en mellanakt i Mello, då måste det vara de här låtarna. Mm. Och nu för tiden så kan vi faktiskt ta bort låtarna när vi inte riktigt kommer på något kul. Mm. Och det här tror jag väl var en av dem som vi kanske inte jublade över att vi hade någon superduper idé på. Men vi hittar ju på att när man flyger då vill man ha det mjukt och skönt. En fleece outfit. Men du skulle också byta ifrån den här dräkten sen ju. Ja. Jag tror inte man får se det i bild. Men det var sån här striptease-grej. Man kunde bara rycka av den. Under bara helt näck. Nej. Jo. Ja, under de kläderna. Ja, under kallingarna. Ja, men inte i bild. Nej, nej, precis. Den dräkten har varit i typ alla svenska städer. Jajamän. 1500 pers i... Skillingaryd. Publikrekord i Gnosjö. Ja. Och det här nästa då. Benjamin Emballage. Det är ett fruktansvärt bra namn. Han stod ju då framför något som liknade folie. Så då byggde vi allt på att han älskar då Emballage. Men jag ska spoila en sak nu. Och det kanske alla vet. Jag har inga kläder under kläder. Jag sjunger inte live. Nej, just det. Men det var för att jag var för nervös för det. Och för det var snabba klädbyten. Mm. Så det är Christer Björkman som sjunger bakom scen. Nej, men det jag sjunger innan. Det är playback. Det är playback. Kolla! Det här är faktiskt bra dansat av mig. Titta på det här nu, ni där hemma. Alla ni mellan 0 och 99. Kolla här. Det kommer en snygg dans. Där tycker jag! Där, den där är skön. Kolla på den här. Loopa den här nu. Klippa den.
man har arrangerat en god förvaring. Det man har gjort är att man har sparat resterna. Det är roligt, när vi skriver texterna, för vi har beskrivit då exakt hur det går till när man då förvarar. Ska ett böjligt överdrag av praktfullt aluminium. Vid konservering ska de helst, om möjligt, placeras tätt in på din lådas övre hälft. Och det är så dumt. Melodi nummer 5. Ja, det var den jag sjöng. Den här menar jag ju förut nu. Det var den jag sjöng på också. Jag vet att du sjöng den här, men jag säger bara att den här var kanske inte vår bästa parodi. Säg det till alla havsdjur som kände sig uppmärksamma. Jag tycker den är bra. Det är snyggt statskrig också. Jag minns när jag låg där. Jag tänkte att hur hamnar jag här? Jag ligger då, det är 15 000 färs publiken. Ja. Och jag ligger i klänning och sjunger om hajar och löja. Och bara hajar. Brax och haj. Som sagt, 1500 pers i Skillingaryd som gör de här dansstegen och sjunger brax och haj. Så himla konstigt att det blev så. Och det här var sjukt. Kolla här nu. Jag sjunger obekväm stol och så är det en pall. Och då tänker ni, vadå, kan inte Mello fixa en stol när vi har skrivit in stol? Ja. Nej, det kunde de inte. Det här var budgeten slut. Ja. Defekt obekväm för skinka och lår. Och det här var lite jobbigt för musikproducenten som proddade den här musiken. Han fick in typ sin farbror eller någonting som spelar munspel. Just och då la han ut på Facebook, ikväll så kommer jag spela munspel. Ja. Och nu ska ni föra hans munspel. Och där klippte de bort honom. Om man ska säga någonting om den här mellanakten så är det ju bara... Finner inga ord. Nej. Vi är väl fel personer att recensera den kanske. Men det var många som tyckte den var bra. Jag tror att den här i alla fall är bättre än många andra. Om man ska vara lite kritik till SVT. Om vi ska vara lite objektiv. Björn! Ja, det här är bra. Gustavsson. Det jag vill säga med min musik det är att folk ska älska varann. Och se förbi den här materiella världen. Det här är ju farligt när hur artisterna gör. Ja. Jag känner knappt min omgivning. För jag är så i mitt hjärta. Vad långt! Björn, kom till skaken! Det här inslaget hade varit kortare i år tror jag. Det tror jag. Men vänta, det var inte allt va? Nej men, jag har stannat för vi ska ju andrum. Ja. Jag har ju gått och blivit förälskat mig i en tjej som jag har varit kär i flera år, sen jag var 17. Du är en blick och den är mörk och den är varm. En varm blick, ja. Och jag vill dansa med din midja i min arm. Nu är det lite slundan mattan, för det här är fint. Mm. Det är fint nu till början, man tänker, oh. Mattan ligger där den ska, fötterna är bekväma på mattan. Nu ska vi se vad som händer. Du är doften av jord. Du är restskatten från fjol. Och du är en fantastisk tjej. Du är Beatles och Leila Kay. Du är glad och elegant. Du är laktosintolerant. Du är strösslös. Det är väldigt kul att i en uppräkning av fina egenskaper lägga in laktosintolerant. Det är inget fel vad det är, men det är ju inte heller dens främsta egenskap. Du är en doft, du är ett ljud, du är en färg. Men vad ska den här låten själv? Sången är till dig. Carina Berg. Va, ljudet som jag körde. Carina, jag sitter om. Passa bra ihop. Häng med mig hem till Göte. Tog ju slut med Christian Lok. Carina, jo, de var samma. Ja, han fick ju det. Jag vet inte vilken arena de är i här. Men det är ju ändå tusentals personer som sitter där. Så och så är det bara han med en akustisk gitarr. Tiden går långsamt då. Om det inte går fort. Det är som Ed Sheeran. Lite kritik till Ed Sheeran. Lägg in någon vignett här. Ed, du är kanon, du skriver jättefina låtar, men han, you are a little dumb because you go out arena touring and only have guitar. If I pay tickets for your show, I want to have, you know, big pyrotechnic and everything. Criticism to Ed Sheeran, no back to Swedish. Carina Berg, mitt hjärta slår så hårt för dig. Men han spelar inte riktigt. Så gör slut med Christian Lok, bli ihop med mig. Det är playback. Ett scoop. Han ledde programmet ihop med Christian Lok. Måste det ju vara. Jaha. För annars är det jättekonstigt att bara singla ut en person i Sverige. Ja. Och ja, men det är ju skämtet. Ja. Ja. Så kom igen Carina, ju slut med Christian Lok. Oj, vilken märklig. Ja, väldigt märkligt. Men det här är, om du hade skrivit en låt så skulle vi nog aldrig säga tre gånger jag slut med Christian Lok. Nej, idén är jättekul. men garvet är redan... färdigt första gången jag säger Carina Berg, nästan. Men det här är en klassiker, folk var nöjda sen. Nej, den här är bra. Den här får är bra. 9 av 10. Nej, men... Oj,
Det här är gammalt. Det här är ju Mello som det såg ut förr, med orkesterdiken. Jag har köpt mig en akustisk gitarr. Det här är ju en klassiker. Han kommer ut efter. Ja, det är väl ingen klassiker. Han är väl någon slags klassiker då. Berghagen. Jo. Men jag menar, jag tror att det här är en sån här klipp som folk kollar på YouTube och skrattar gott ut. Skrattar gott ut? Det är ju bara... Det är ju inte ens skoja låt. Nej, men skrattar gott ut, men man njuter. Ja, ja. Men kan det vara så här att det är någon slags... Det är ett medley, fattar du väl? Exakt, kavalkad. Kolla där idag. Ja, det är Lina PH, eller? Nej. Men du, det här är ju sjukt. Hon är ung där. Ska det fortsätta så här, ja, så är det ju liksom som så mycket bättre. Eller så här, Avengers av svenska artister. Coolt. När är detta? Jag tror det är 96. Åh, oh, där kommer han! Tommy Korja! I paljetter, förstås. Han sjunger bra, vet du. Vill man sjunga som Tommy, kör man så här. Och underbett, och så upp då. Hur man gör då, så blir det stadljus. Noah Falkman. Han har alltid sån skör. Han är så himla. Han är så fruktansvärt nöjd med, ja, att han finns. Han, ingen trivs så bra på den platsen han alltid befinner sig som Noah. Har du parodi på Noah Falkman? Vad har du gjort då? Ja, men det är väl, Tova är ju ett detta. Tova Bajsman. Riktigt slapp. Men du, när är det här? Det här är ju på... Det här är 98. Nej, tidigare. Det här är 94. Ja, 91 kanske. 2000. Va? Det är 2000! Det ser jag ju nu på han här. Ja, på här glasögonen. Plånböckerna är fulla av Ericsson-aktier. Det stinker IT-bubbla av dem. Mitt emellan dåtid och framtid. Ja, det här måste ju vara sista gången dåtiden fanns. Ja, på, faktiskt. På Sveriges Television. Du, kolla hur han dansar här nu. Du måste bara ta in det. Det är liksom... Det är så... Oironisk dans, ja, på något sätt. Oj, Carola! Nej! Åh! Åh, vad sjukt! Hon är förbannad. Ja, ja, hon... Håll mickteknik. Carola är känd för att ha bra mickteknik. Det är sjukt, för hon kan sjunga så här. Jag är fångad! Alltså, ja, det är samma ljudvolym, för hon tar i mer från rösten. Det är helt sjukt. Ah. Gud, vad lång det här är. Jag börjar sjunga i bild. Där är ju! Lotta. Ah, hon ser ju, hon är också IT-bubble-looken. Ericsson-aktier. Ja. Men de glasögonen, varför hade hon såna glasögon? Hon ser ju typ äldre ut där än nu, ja, på något sätt, med den uppsynen alltså. Hon hade bara precis. Ja. Det är bara halva. Men va? Hur länge har vi varit på? Oj. Vad hände där? Nej, jaha, han skulle ta henne. Oj. Det kunde gått illa. Vänta, han har en grej som är livshotande. Men han är så nöjd med gaget så han är på väg därifrån. Ska skriva fakturan. Nej, och Tommy vet knäckt. Ja, ändå strångt att liksom, de andra är med på det. Berghagen. Ja. Tänk om hon bara hade rasat ihop där. Ja, mitt i ett. Men du, det här måste ha varit succé i stugorna. Ja. Det måste ju varit det. Ja, i de som överlevde programmet. Det är ju programtid som en hel livsstil. Nej, men det är ju bra det här. Ja, det är bra. Hör nu, motsen. Ja, ja visst. Ja! Oh! Yeah! Fantastiskt. Han är helt slut i skämten, det fattar jag. 35 minuter av händerna i luften. 14 minuter. Ja. Wow, det där var bra. Det här är 10 poäng. Ja, alltså det är ju alla stora artister. Väldigt många av de här är ju fortfarande så här primetime tv-figurer. Men det är ju för att de var med på tv på den tiden när, ja, alla tittade. Var man på tv år 2000, då var man safe. Nu hör ni, nu har vi kommit fram till slutet av klippet. Mm, det brukar sluta i den här änden. Här har ni en lista med de bästa mellanakterna som vi tycker bäst om. Ja, och de som vi tyckte mindre bra om. Mm. Det är helt enkelt vår lista. Kommentera gärna i era egna betyg om det finns en kommentators möjlighet. Ja, eller skriv upp på papper. Allt måste inte vara på datan alltid. Nej, ja, lägg såhär bakplåtspapper. Pausa video nu. Kalkylera. Ja, ni får göra vad ni vill. Ja. Vi ska i alla fall... Ja, vi går väl. Ja. Ha det gött. Ja. Hej då. Oh, man gjorde så på kalkylera.